Hallå, hallå, Simon här. Hoppas... Sluta nu. Har fått fast mig med stort besvär på en någon slags lekhistoria så. Och nu ska jag testa den och köra mig. Och grejen är så här att jag fixar typ så här 5 varv sen mår jag så sjukt illa. Gå igen då. Mer. Ah! Mer, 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 mer. Ah. Oh. Alltså när jag tittar på skärmen så går det bra, men tittar på omgivningen så mår jag sjukt illa. Det är hennes fel.